Minecraft men jag delar mina hjärtan med alla andra. Idag har jag med mig Kia och Maxbox. Om någon av de andra tar skada så tar jag också skada. Dör någon av de andra så dör vi alla. Vårt mål är att döda draken och klara av spelet. Kommer vi klara det? Glöm inte att prenumerera, likea vin och skriva ner en skriva julklapp i kommentarerna så flyger vi in. Okej, så ni slår på den andra just nu. Okej, släpp mål! Nej, jag tar skada. Ni behöver inte ge varandra high fives längre. Det gör ont. Vi kan göra high five sen eller någonting. Vi får inte dö någon tung punkt. Då kommer vi alla att döda. Mina livsplaner. Ja, tänkte du gå och dö direkt? Ja. Nej, alltid. Dina första planer. Ja, jag ska gå och hoppa in för ett stup. Ja, men vadå? Tråkigt att ni var här liksom. Ja, men jag tänkte jag skulle slippa er. Men hoppa ner för ett stup. Ja. Vill du ha sten? Ja, ta gärna lite sten. Kan du göra lite grejer? Jag menar Kia på ingen sten, för hon gick. Va? Men jag tänkte inte på att det var vänner. Jag såg att som fiende. Där är ni, hej hej! Hej hej hej! Det fanns en jättestor grotta här borta. Aj! Oh my god, aj! Det finns lava. Aj, jag tror inte vi borde hoppa in i det. Jag tänkte, nej. Men jag behöver kol på att smälta mer. Jag har kol. Ja, har du kol? Ja, jag har kasta kol. Hit det. Kasta hit det. Kasta hit det. Okej, jag kastar. Jag fångar. Varsågod. Jag fångar inte. Olof. Aj, vadå? Jag går ner och hämtar. Är ni fortfarande där uppe? Ja, vi försöker. Ni kan båda få en pickax. Här har du. Tack, sen har ingen mer trä. Jag har trä. Varför har du allting man behöver? För att folk brukar kalla mig för gud. Nu har jag min yxa. Det är jättemånga zombies här. Får du döda dem? Slå till dem. Ja, dö. Ja, de är inte döda än. Dö. Vad de kräver. Det är inte att man bara säger dö, så dör. Dö. Don't do. Yes. Gör det. Let's go. Och jag har diamant. Jag får typ dra upp till ytan igen. Ja, det är ett vattenhål. Ja, det går inte så långt. Inte så långt. Vi gick ner i en savann. Jag tror inte det finns ett hav precis ovanför oss. Man kan ju hoppa. Man kan hoppas, men jag tror inte att hoppas räcker nu. Men sådana attityder. Ja. Kom lite wow. Av från ingenstans. Ja, hade bara tvungen att ha rätt attityd. Ja, det är det jag menar. Om ni tittar upp så kanske det finns ett hav där liksom. Ja, jag kollade upp och det fanns ett hav. Dö. Men jag trodde han skulle dö om jag sa dö. Där nere är det ett hav under. Jag trodde bara för att det kunde finnas hav över oss. Under vattens hav? Eller? Under vattens hav. Under vattens hav. Men bara rätt attityd så fungerar allt. Ja. Det är en creeper bakom dig, jaktar dig. Ja, mot dig. Vi är typ varsin del av en armor typ, förutom huvudet. Spade. Vem vill ha den här spaden? Ja, du får den. Här får du... Nej, du gick ifrån. Va? Vadå? Jag blev distraherad. Jag ser två hus här som jag tänker, oh my god, det måste ju finnas en hatt där. Jag kommer säkert hitta en hatt här. Det fanns inte en enda hatt här. Jag vill hjälpa allting i våran väg. Yep. Vill du att vi ska dö? Nej. Det är roligt, okej? Okay? Aj. Ja, men det är elden. Det är jätte... Men gå inte in i elden, men Kia! Du är mordvapnet där. Sus! Nej. Och så, nej. Amogus. Mm-hmm. Och den till bio, fast den är hel den här gången. Oh my god, det kan finnas en hatt där. En hatt är en där du tänker på. Mm. Där är iron golem. Men döda inte oss. Dö. Den är död. Yes, jag sa ju att det funkar att säga dö. Det är typ... En kista där. Mm, den är intressant. En hatt! Yes, jag sa ju att vi skulle hitta den här. Ja. Sjukt. Det där är ju sjukt. Det här var den bin. Ja. Ja, nu har du en hatt i alla fall. Nu är mitt liv fullbordat. Ja, jag kan då, gå där. Ja, då dör vi. Det är tusen, eller? Nej! Aj! Nej! Vadå, vi var i vatten! Det var jag! Nej, vad du! Landa i vattnet! Ja. Vad spanar ni? I byn. Jag hade ingen spawn point, så är vi borta hemma i spawn. Oh my god!
att det är ett eldspår härifrån som vi kan följa. Ja. Det är lugnt, det är en portal på vägen. Vi har kista här och tömma på alla massa grejer. Ah! Nej! Jag är på väg att dö! Skelettet! Mot äventyr. Nu åker vi. Brum. Jag tror det är en båt låter så. Med den attityden låter inte så. Nej, det är sant. Det här är nog jättemycket järn. Vad ska vi nu? Tänk dig coolt att det varit med en trident. Sant. Nej. Har du en karta till och med? Japp, jag har en karta. Så du vet vart vi ska någonstans? Ja, det finns säkert en McDonald's där vid krysset. Jag vill ha en nugget. Ja, vill någon dricka på det? En cola. Plusmeny eller inte? Inte. Eller du kan föredra att äta på Max. Går åt fel håll. Ja, det gör jag. Nej. Det är helt andra hållet vi ska åka. Cola. Ja. Nej, vi är framme. Det skulle vara en jobbig person som sitter där baksätet och alltid säger när vi är framme. Men ja, det måste ju alltid finnas en sån person. Kan ni se den nu då? Jag vet vart den är nu. Hittar ni den inte? Varför bygger du stånd? Hej, välkommen till McDonald's. Jag hittar den. McDonald's! Ja. Han hittade. Vänta, va? McDonald's, hej! Hej, välkommen till McDonald's båt drive-thru. Vad kan du lova vara? Kan jag få chicken nugget? En där. Ja, lite nugget. Ja, exakt. Där har du dem. De är väldigt goda. Dina nugget. Jag vill inte betala, hej då! Kriminell. Komsi. Jag undrar vart hon är någonstans. Åh nej. Ska bort din här swamp-jomen. Men jag kom på att vi kan ju bara lukta efter vart nuggetsen är. Ja, här. Jag har bambu i händerna. Betala tillbaka eller ge hit nuggetsen igen. Varsågod. Ja, men det är ju bra. En kubikmeter trä mer värt. Det hade ju skadat. Ja, men då så kan vi fortsätta. Alltså, okay, jag tror inte en båt låter brum brum och tuff tuff samtidigt. Ja, men du... Inte med den attityden. Du vet väl att allt kan låta som allt om man vill. Tuff. Nu måste hitta lava. Oj, ska vi hitta lava då? Jag tror att lava finns inom 100 meter. Ja, det fanns lava där borta. Gjorde det? Du sa... jag har alltid rätt, hallå. Du får skor så det kan vara varmt i nedder. Då drar vi. Vänta, va? Jag har ingen båt! Jag har båt. Ta min båt om du behöver den. Jag känner mig blind ibland. Jag kan... Du missar. Alltså. Borde du tänka in sig jag träffar dig? Ja, men... Första skottet är det som räknas. Åh, det är ett fortress där borta. Så. Åh, en blaze rod. Jag är på riktigt rädd. Oh my god. Upp med skölden. Dog. Fort med dig. Pro gamer. Varför vågar du? Eller hur vågar du? Jag vågar inte. Vågar du? Vi kan dra nu. Fällan uppe. Kan vi? Okay. Vi kan dra. Vi drar. Det här hade varit hyfsat chill normalt sen, men nu måste jag ha med er två. Jag ser portalen. På tal om att det, borde vi sätta våran spawnpoint här? Ja, det blir så stressad. Nej. Ska vi sova i den? Ah! Ja, då drar vi. Nej! Tuff. Aj, det var en pufferfish. Aj. Au! Jag blev puffad. Ja, vi var ju här innan ju. Där borta är drive-thruen. Hoppas att det ögat typ svänger bak nu. Det gjorde det! Det var det! Vi ska tillbaka till igen. Här är den. Ja, vill ni också hugga ner med mig eller ska ni vara kvar där uppe? Jag hade dött av det, jag lovar. Åh nej, den. Jag hann hoppa ner. Åh! Här är det. Här är portalen ju! Hitta! Jag har riktigt dåliga nyheter till er. Våra ögon förstörde så mycket så vi måste hitta ett fortress igen. Åh nej. Åh, yes, en bra skog. Ja, nu när jag tänker efter så var vi nog på en negativ på koordinaterna vi hittade fortress. Då har jag tagit bli lite mer negativ alltså. Ja, du är dålig, Kia. Du... Vadå? Du är inte användbar. Vadå? Attityd! Ja. Hörrni, jag hittade en bastion istället för ett fortress. Vad man hade för träd på sig, man hade ju bara blått träd. Jeje!
Och jag fick 4 ender pearls direkt. Va? Oh, jag hittade bara en gamla portal. Va? Den var typ ovanför oss nästan. Men va? Då vet vi var vi ska gå i alla fall. Ja, där är vår gamla portal. Nej, alltså. Oh my god. Oh my god. Så. Ja, vi har en blazer. Vi kan dra. Okay. Aj. Oh! Och så är du den som blev attackerad. Ja, det ska vika exakt samma väg hem och tillbaka som innan. Vi besöker ganska ofta samma ställen på det här äventyret. Ja, ja, vi gick till ön 3 gånger om, samma väg nedre 2 gånger. Och vi gick till första, andra byn 2 gånger för vi dog en gång. Ska ner här. Oh yeah. Här är Max. Hej. Hallå. Vänta, meh. Det är på samma ställe. Det är under vattens hav här. Undervattenshav, nice, min favorit. Där borta är ön. 4:e gången hörni. Jaha. Oh yeah. Så kväll ni ändå. Aj, oj. Dö inte. Nej, jag kommer. Aj, nej. Ja, okej, okay, ja, där gick snabbare. Ja, just det, kunde vara död. Jag kan bebis. Nej. Han är vild. Kan jag få tillbaka min hjälm? Vi har gått till samma 4 gånger. Vi har gått igenom en McDonald's drive-thru, gått till det här stället 2 gånger. Gick igenom samma nedreväg 2 gånger om. Och nu ska vi in i draken en gång. Inte dubbla gånger. Ja. Då kör vi. Skjut ner tornen. Akta, jag flyttade vattnet. Vänta, jag dör ju. Var jätteförsiktiga nu. Ät och... Jag blir jagad av en nu. Hoppa in, kom till mitten. Vad händer? Flytta. Du har mycket pilar att slösa. Vi är alltså samma. Effektivt. Är det ni? Ja, så. Oh, undrar vem som träffar den. Kanske var du. Åh, så. Let's go. Okej, nu är det draken. Eller, jag menar. Nej, jag blir jagad av en. Här, vatten. Vatten. Där han. På den. Åh, det här är farligt. Träffa mina skott. Jag har inga pilar. Så. Jag lyckas inte slå den. Det är svårt att inte titta på enderman. Så. Bra. Sängen spräng. Ja, gå inte nära medan den går ner sådär. Nej, det är nöje. Spring bara. Vi dödar. Vi vann. Ja. Oh yeah. Tack så sjukt mycket att ni kollade. Det här var svårt och så roligt att spela in. Och ni får gärna kolla in de andra i beskrivningen. Och så syns vi nästa gång. Hej då. Hej då.